Okej, jag är sömn nu så jag ska berätta den här berättelsen jättesnabbt. Det här är en liten tjej som heter Bobo. Bobo är 4 år gammal och hon bestämmer sig för att sova själv ikväll. Så ni ser där. Första bild. Hon kommer in i rummet med sin mamma och hon ser jätteglad ut. Och sen mamma säger: "Hej då Bobo, sov gott." Och Bobo säger: "Ja mamma, ja." Men sen händer det här, för att Bobo kan inte sova. För att det låter någonting i rummet. Och sen efter ett tag, hon kan inte sova. Och hon går under sängen. Och då hittar hon den där håriga grejen där. Vad är det för något? En liten monster. Som tog hennes skor! Och titta där, han ville inte ge skorna tillbaka till henne. Men hon försökte: "Snälla, ge mig mina skor!" Nej, han ville inte ge dem tillbaka. De var för fina. Och sen Bobo får en idé, ser ni? Mm. Och han är jätteledsen för att han vill inte ge tillbaka tofflorna. Och han har redan fyllt den här säck med alla hennes skor. Men hon tänker och tänker. Och sen går till hyllan. Och där hittar hon en sån där docka. Och hon hade jättevackra skor. Så, det som händer sen är att Bobo kommer jätteglad med de här nya skor till den här monster som visar rumpan där. Ser ni? Den är jätterund och tajt. Och sen, hon ger de här skor till monstret. Och monstret blir jätteglad och nöjd. Så sen ritar hon dem. Hon och sig själv och den här monstret, för att hon är jätteglad för att hon fick en sån där äventyr när hon försökte sova själv. Slut! Hej då!